Provar utifrån, det gör 5 Spilo Dina med invändigt 1 Edbjörn. In mot svängen 1 Edbjörn, 5 Spilo Dina utvändigt där bakom 7 NO Dröm. 5 Spilo Dina har i ledningen i ryggen 1 Edbjörn, tredje på innen 3 Furturur Stjärna. I andra spår 7 NO Dröm, 8 Dinelotta med invändigt även 6 Hammars Önska. Ur svängen med 5 Spilo Dina främst. Andra 1 Edbjörn. 500 meter, kilometer tiden 25,3. Med som 3 på innern 3 Furderud Stjärna. Invändigt som 4 7 NO Dröm, femte på innern 6 Hammars Önska, där i andra spår 8 Dinelotta följs av 9 Sveinfrost med i klungan 4 Solur Stjärn, 2 fina Stjärnelita. Kvällens tredje, den andra avdelningen på V5 spelet. Kjetil Helgestad har tränat Erik Höjtomt, anför med 5 Spilo Dina. I ryggen 1 Edbjörn. Med lucka till 8 Dinelotta, 9 Sveinfrost, 1000 meter, kilometer tiden 28,4. Längre ner på innerspår, 3 Furderud Stjärna, 7 NO Dröm, 3 ytter för 2 fina Stjärnelita i klungan. Åter finner vi även 6 Hammars Önska, 4 Solur Stjärn. Drygt 900 meter till mål, 5 Spilo Dina i ryggen, 1 Edbjörn, ett stycke ner, 3 Furderud Stjärna på innerspår. Där i andra spår 8 Dinelotta, 9 Sveinfrost. Med 5 Spilo Dina främst ut på långsidan. Mjölneröd gör slagersaken. Finns där en bit ut i banan nu med 9 Sveinfrost. 5 Spilo Dina skuggar gör 1 Edbjörn. Där bakom 3 Furderud Stjärna, 4 9 Sveinfrost. Vi är inne i svängen. 5 Spilo Dina följs av 1 Edbjörn. I andra spår 9 Sveinfrost, nu även 3 Furderud Stjärna. De är här i mitten av svängen, 5 Spilo Dina, 1 Edbjörn i ledaryggen. Där finns i andra 9 Sveinfrost. De är här i utgången av svängen på innen vid upploppets början. 5 Spilo Dina, 5 Spilo Dina, 9 Sveinfrost försöker. 5 Spilo Dina, 9 Sveinfrost närmar sig. Spilo Dina, Sveinfrost så gott som sida vid sida här den sista biten invändigt. 5 Spilo Dina.